Jag skulle med glädje, eller vill med glädje presentera våra första artister. Kända för uppträdande i hela världen. Kända från flera svenska tv-program. Och dessutom, mina vänner, de är från Malmö. Ge Jimmy och Anna med sin hemliga gäst en stor applåd!
funkar inte riktigt. Jag har fått en sax och jag har fått ett band framför mig. Först, very much welcome here. All your guests from other countries, the guests from other parts in Sweden. Nu händer det saker här. Nu börjar jag dra i byxorna. Ja, då ska vi upp till andra höjder här nu. Då får vi se vad som händer. Det är jag nog mest nervös här, men de där binder fast sig ordentligt så att de inte ramlar ner. Nu ska hon ha tagit den snöret också. Så, hur känns det bra? Och nu vill jag faktiskt säga att när jag får se er alla på det här sättet uppifrån så är det med stor ära och med stor glädje som jag vill hälsa Erik, Åkan och Lasse och mässverksamheten välkommen hit till Malmö och välkommen hit till Hylje. Det här är ännu en not som adderas till den symfonin som hela Hylje stadsdel så småningom ska utgöra. Och med det här så hoppas jag att vi alla kommer att få en mångfald av upplevelser och vara stolta över en byggnad som vi hörde hur Magnus Sköld berättade om varje skruv som fanns och varje borrhål som hade borrats här. Så man gjort den här också till en riktigt hållbar byggnad. Och jag måste säga att Erik Giudice har gjort ett fantastiskt arbete med att skapa den här fina mässan. Och med de här orden så ska jag riskera att klippa av bandet och inte veta vilket håll jag snurrar sen. Men vi chansar. Tack så mycket. Mässan är invigd.
Okej,